lurade på livskonfekten. En sån som Placid kan ju ha haft det lite tufft i livet. Och då är det naturligtvis jävligt skönt att bara skydda sig bakom de här jävla liksom gatesen in där. Alltså, fan vad jag älskade Placid ändå. Någonting jag skulle vilja åka och hämta Placid. Men samtidigt kanske bra att han är där. Men, fan, men så, hur som helst, det går inte att göra. Liksom. Så det är bra att vi lämnar det. Det är ändå inte meningen med livet. Nästa ställe som jag har styrt upp är någonting som egentligen inte borde passa oss. Men, vem vet, kanske är det i den stora utmaningen. Man kan växa som människa och därmed nå meningen med livet. Då så, mina vänner, är vi framme alltså vid det här som kallas Silent Retreats. Det är väldigt populärt nu bland människor som har mycket pengar, tror jag, att ta sig till den här gorgeous miljön. Så är man här, håller käften i en vecka. Och så kommer man tillbaka med nyladdade batterier till bara. Det påminner kanske lite om när yuppie-killarna på 80-talet, de var ju lite utbrända. Så de la sig själv i koma i 3 dygn. Sövde ner sig i Japan själv. Eller? Nej, New York. Ja, men så vi ska in och träffa några människor som antar det kanske flummig. De kan berätta om det här, men vi ska också prova på det här nu. Jag tror att av de människorna som finns på jorden, som det här är en störst omställning för, så är det ju vi. Vi pratar väldigt mycket. Det är ironiskt att vi... Är det tysta leken börjar nu? Nu! Det jag ska göra nu är kanske inte helt okej. Okay, men i min strävan i att finna meningen med livet ska jag nu göra något som sökande amerikaner har gjort i generationer. Jag tar seden dit jag kommer, och här i USA är det jag nu tänker äta och lura Fredrik att äta inte lika kontroversiellt som det är i Sverige. Jag fick med mig en liten kaka i present av Bear. En present det är dags för nu. Ska du ha... Man måste ha någonting som man bara kommer igång. Är den gammal den här eller? Nej. Har du fått upp kakan eller? Har du ätit upp kakan eller? Ja. Nej, ja. Hade du mer eller? Jag tror inte du ska ha mer. Min speciella kaka det där. Då fick jag bear. Jag kan inte säga vad det var i kakan. Men de som fattar. Det var ju en konstig kaka jag gav dig. Det kommer bli... Jo, du kommer vara bäng snart. Du bäng. Men sluta nu. Snart är du helt bäng. Nej, sluta. Du, lägg av på riktigt. Lägg av. Jag tycker det här känns jätteobehagligt, seriöst. Jag har aldrig tagit det här. Det är väldigt starka grejer, tror jag. Det finns ju ingen action ännu, vet du. Men håll inte på att spotta så mycket. Men så här får man inte göra. Det här är jätteomoraliskt. Du kunde ju frågat mig först. Jag tycker sånt här... Ska du stå stark? Moral. Är du säker på att det blir så stor effekt? Hur mycket brukar han äta? Hur mycket brukar Bear äta? Ja, du äter lika mycket. Du tog lika mycket som Bear brukar. Men Bear har ju... För han lever ju på sånt där. Innan det här slår till nu, 15 minuter när vi försöker göra ett reportage om vad det här är. Men jag bara är orolig för att vi ska få ihop... Vi måste få ihop en akt i TV här nu bara. Men du måste sluta prata nu. Jag vill höra ett ord till dig. Kom nu. Hello. Okay. Hey, how are you? I'm Philip. Nice to meet you. Hi, Philip. Frederick. Nice to meet you. Frederick. I'm Ruth. Philip. Frederick. You're Ruth and Bruce. Ruth and Bruce. It rhymes. People come here just for silence and feel the peace and quiet. And we find that's what people really. Americans really are in stress. Yes. They're always in so their. I mean, we're sort of famous for constantly talking in Sweden. Where, honestly, it's our job to just talk. He's also incredibly stressed out in a sense. He tried to be very efficient, and he's constantly on his phone. We would really need something like this. We're the worst. Yeah. Can we go to some of the more scenic places and continue talking? Fredrik, kan inte gå före? I'm just walking with Ruth. Tänk inte bara på det. Tänk bara på det. Jag kan inte formulera mig riktigt. I love all these benches, yeah. You love all the benches? Yeah, but I love the idea of having many benches. Yeah. It's nice. That was just so funny that he loves benches when he's surrounded by scenery. It's all right. He's taking random moments of quiet. Wow, look at that tree. Yeah. Looks like a Swedish tree. How would you know a Swedish tree from an American tree? I don't know. Isn't there something Swedish about it? I don't know. Känner du, jag har lite tryck nu över bröstet på ett väldigt oskönt sätt. Känner du det? Was that a... Is that a flute or something? No, those are cows. Oh, sorry. It sounded like a flute almost. Yeah. Thank you.
very scenic. Mm, I love the smell of the... this very normal chair. It's... So this is where people gather every morning at 9 a.m.? The bells ring, and every morning we sit in here for an hour and practice that meditation. That's nice. Yeah. It's such a long sound. That's the longest sound I've ever heard. It felt like I was, like, things going out to the sides. It was very strange. Wow, it was really strong. Whew. So give me a few more seconds of that vastness and great holiness feeling. Great. The long sound again. Verkligen bland, skräckblandad förtjusning måste jag säga. Väldigt, det är ju... Men nu, känner du dig bäng? Va? Svara då! Känns det, är de sura på oss nu? Nu börjar jag bli väldigt nojig faktiskt. Att de känner att, att det är någonting som är fel. Oh, that's nice. So you stand behind me here, and we all look out here. And we'll just do a couple of the movements. I bring in all the beauty that is around me. Into my heart. I flow, and then you just sit, stand there and feel that. You don't have to be perfect. No, that's why I have such heart. Det är väldigt svårt att jobba. Jag vill bara dra härifrån. Jag vill bara sitta i den där stolen. Jag vill... Fast vänta, de är ju jättebra på karaktär också. Trevliga. Ja. Du ska äta så. Så, nu måste jag låtsas prata för nu står han bakom mig här. Nu ser jag det nojigt och genant att han står här med. Vad ska han tro? Det var panik. Vad ska han tro? Han står bakom mig. Nu måste vi åka härifrån. Han står i dörren. Nu har jag förstört allt. Så kan vi inte göra. Vad ska han tro? Det är så paranoid. Vad ska han tro? Här står vi. Och så Vi måste åka härifrån. Vi kan inte vara nu. Vad tror du? Vad ska de tro? Har Filip gått? Jag känner mig ensam nu. Nu måste jag... Jag kommer inte ut. Står han inte? Så, nu. Hej då, nu får du ta hand om det här. Jag orkar inte. Ta mig fan den dummaste idén någonsin. Den dummaste idén jag kommit på. Hur fan kan jag vara? Vilken dålig jag är. Det är fan... Panik har jag ju nu såklart. Vi måste dra härifrån nu. Kan jag sätta den där bilen? Det är ju helt respektlöst mot dem. Vad fan, det är jävla otrevligt gjort. Det är helt sjukt. Nu, vi kommer inte att filma längre nu för helvete. Jag dör själv snart. Alltså, det här går ju inte. Det är så det är helt fruktansvärt. Det var en jävligt dålig idé. Ja, det var inte min idé. Nej, fan, jag ber fan om ursäkt. Det är hemskt. Det är hemskt. Det är verkligen liksom... Jag tänkte käka en lunch, men alltså du förstår. Det går att sitta och skratta sig genom lunchen. Vi måste se det som att vi sitter och äter mat. Vi är hungriga och så är det trevliga människor och så har så ja alltså, på riktigt det här kan vi kolla på. Nej, tyst nu. Så det är mitt verktyg den här gången. Jag kan klara det här. Nej. Vad ska han göra? Kan vi stoppa honom? Hello sir. Nej. Well, did you find anything here on the bench? Yeah, I found some sort of inner rest, I think. Really, really appreciated it. It's so beautiful. It's a special place.
It's just so, it's almost too much for me. I feel strange. This is probably my favorite spot here. Jag kan, du är ett stup här framför mig. Jag kan, du får du gå upp någon så står jag kvar. Säg att jag vill stå där och ta in dig lite grann nu bara. Snälla, gå upp och säg att let this guy. Jag orkar vi för fan. Jo, men jag klarar mig inte annars. Nej, men jag kan inte ha nu, nu måste jag undra, varför har jag kommit och träffat dem här uppe? Wow. Ja, nu får vi upp först. This is gonna be great. I feel so, it feels so, you know, exhausting almost. Where'd you guys drive in from for today? Napa. You were in the Johnsonville. Johnsonville is nice. Yeah. Oh! Who, nobody got that. Mm. That was strange. That's so strange. They just came down on my back. The three of us. I just want to say before I get, thank you very much for having us here. Before you start laughing yourself to death on your own. Yeah, I'm just scared that I'm going to, I want to clarify that I'm so grateful to you. Because when all these things happen now, I may start laughing again. And so just, you know that. It's been great. No. Oh. Oh. Jag har aldrig någonsin varit mer utmattad. Det alltså... Du klarade en gång för alla att det var jättedumt. På massa olika sätt. Nu, inte ett ord mer om detta. Nu drar vi ett streck. Har du fisit? Ja, det är någon sämre värsta världshistorien. Vad fan? Det är ren skräck bara. Vi kan inte prata om det. Så, stoppa. Can you hear me call?